sist tänker jag. Vi börjar med den här rendet här. Ja. De där grejerna. Mm. Och jag tänkte lite bakgrund måste vi väl ändå ha till. Jag vet inte hur mycket du har, hade du någon dragning på möte om det här med varför man höll på att restaurera vatten? Nej, och sånt. Nej. För det är egentligen så, lite kort kan man sammanfatta det så här att människan har ju påverkat vattendrag i alla tider. Det är ju kraften i vatten som har varit sättet att kunna bosätta sig och få någon nytta av. Eller få kraft till sina kvarnar och sågar och senare tid kraftverk och allt vad det har varit. Så länge människan har funnits så har vi påverkat vatten. Vi har rensat dem och vi har modifierat dem och styrt om dem och flyttat dem till och med också i vissa fall. Men det vi jobbar med, alltså vattenlagsrestaurering i stort, det syftar ju till att få tillbaka det man kallar för funktioner och processer i vattendragen. Vi försöker inte återskapa exakt som det såg ut innan människan kom hit. För det vet vi ju inte hur det såg ut. Det är ofta så. Det är många generationer som har gjort saker så att man har, det finns liksom ingen samlad bild av ett vattendrag. Det finns referensvattendrag som är opåverkade långt ut på skogen. Men vi har ju sällan några större sammanhängande vattendrag som är helt opåverkade. Så därför så är det de här processerna, det vill säga vattendragets erosion, kontakt med stranden, skydd för fisken, alltså det här, ja, som ett vattendrag borde se ut. Det är egentligen det vi försöker återskapa. Och den här delen då, som handlar om lekbottnar, det är ju så att när man har plockat bort stenar eller stängt ute de här erosionsprocesserna genom att lägga stenar i stränderna på vattendragen, då skapas ju inte några nya lekbottnar. Man stänger liksom inne den här erosionen. Och när man restaurerar då vill man ju få tillbaka erosionen. Man vill att vattnet ska börja äta i strandkanten för att lyfta ut det här finare materialet. Men ibland då så är det lite dåligt med material och då behöver man, ja i vissa fall till och med, måste man till och med tillföra material. Så, oj, jag hörde som en katt. Ja, vi då med. Man måste tillföra nytt lekmaterial helt enkelt för att det finns ingenting kvar att jobba med. Men i de allra flesta fall så under botten där man har rensat då, så ligger det som en liten päls med grus och finare material som man kan sålla fram då, eller skapa fram då, och göra lekbottnar då. Så den här tekniken då, som kallas för hartiocki, den kommer ifrån en, ja det är, om man får Gällivare så är det en sportfiskeklubb då som har jobbat med flera vattendrag, men bland annat en som heter hartiocki då, en liten bäck som rinner ner på Rölina eller den rinner ner på. Och de har havsöring som går upp där och de gjorde en bristanalys och kom fram till att vi saknar lekbottnar. Det är det som är liksom problemet i det här vattendraget. Det fanns ganska bra habitat, men man jobbade lite med restaureringen som man tänkte att vi skulle göra också och flytta tillbaka. Men lekbotten var liksom flaskhalsen och då ville de komma fram till hur kan vi effektivast då göra bra lekbottnar i det här vattendraget. Så då var det en kille då och hans pappa som börja. Och han är, pappan speciellt är lite så här uppfinnargubbe, riktigt klurgubbe som, ja han uppfinner maskiner och allt möjligt, men han tog i alla fall fram de här verktygen. Och så det är liksom ett steg utav olika verktyg som man använder i den här processen som sen har blivit en metod som är, ja den är verifierad, man använder den i hela Sverige för att göra lekbottenrestaurering. Så jag tänkte nu bara snabbt gå igenom några verktyg hur man använder dem och lite grann vad de har för funktion och så. Sen så är det ett sätt i bilen. Ni har ju fixat de här grejerna, eller det var väl fiskeårsområde eller vad sa det var? Ja, det är fiske. Ja, precis. Men de här grejerna som ligger här, utom de här två fyllhammarna, för de är mina privata, men allt annat här, det tänkte jag lämna till er. Så det får ni ha kvar här sen och fortsätta jobba med. Behöver ni ha mer så går det ju att kopiera de här som ni har gjort då. Lägga in någonting med och så får han göra kopier. Eller så hör ni av er, så för vi beställer kontinuerligt nya såna här grejer också som vi har till såna här träffar då, och lämna med dem efteråt. Jag kan ju se det direkt, de här kan man köpa på vilken. Det går så annorlunda som helst tänkte jag säga, men det här är ju vanliga fyllhammare.
Det finns på loppisar överallt. Ja, loppisar också. Ja. Men jag brukar kalla för biotopvård, det är restaureringens universalverktyg. Den här kan man ha till allt. Om man har ett verktyg, då ska man ha en sån här. Så de här kan ni köpa också, för jag tycker att ni vill. Man ska inte ha den och säga åt en ungdom, gå och hämta fyllhammar. Nej, då vet vi inte. Då hämtar de mig. Ja. Ja. Så som sagt, de här grejerna då, som tillhör det här hasty hockey-segmentet då, de utgår väl egentligen, man börjar med den här, den heter inte fyllhammar här, utan den här heter stenkrok, tror jag de benämner dem. Och det är de som är kopierade där. Jag ser att det finns en liten skillnad. De har lagt på några loppor med svetsoppa här för att få lite mer grepp. Men det där är ju petitesser. De här i alla fall, de använder man för att flytta sten. Så att man, när man har kommit fram, för det ska vi titta på, vart man anlägger en lekbotten också. För det är väldigt viktigt att man hamnar på rätt plats. Men om man hittar en plats som man tänker att här ska vi kunna göra en lekbotten. Så använder man den här för att lyfta undan sten. Så man får liksom en öppnare yta. Den här kan även användas sen när man håller på och manuellt restaurerar. Om man har stenar som ligger i strandkanten och man vill driva ut dem. Så är det här otroligt bra verktyg för det. Men då funkar även den här fyllhammaren också. Så att den här, den är liksom första steget då. Sen kan man använda den sen också i steg 4 vid det. När man vill flytta tillbaka lite sten då, för att säkra upp gruset. Men den är till för att flytta sten då. Det har man stenkrok. När man har gjort det så då går man loss med den här. De har en massa olika namn. Bullhead vet jag någon har sagt vad den heter. Och det är för att de här bottnarna, när man inte har någon erosion i vattendraget, så blir botten väldigt, väldigt hård och kompakt. Och det gör att fisken kan ju inte leka, den klarar inte av att gräva i gruset. Och det är ju det man vill åstadkomma, en lucker, fin botten och med samma storlek på materialet ungefär. Det är ju det man vill åstadkomma när man är färdig. Men den här då, den kör man ner i botten som en spett och så lyfter man botten så här. Så att stenarna liksom släpper från varandra. Och en lekbotten ska ju vara 3 dess djup. Behöver vara. Fisken gräver ju ganska djupt när den ska ner med rommen då. Så att ju djupare desto bättre, men det får inte vara liksom en tunn päls bara på någon decimeter. Det duger inte, utan det måste ju vara en rejäl liksom matta då med tjocklek. Så att den här ska ner långt ner. Den, om man vill då så kan man ta stenkroken och gräva lite mer om man vill. Men jobba sig igenom botten. Så. Och de här är ju, de ser ganska robusta ut, men konstigt nog så går de sönder. För man vill gärna sätta ner dem bakom en sten så här, man ser en stor sten, och så vill man använda som ett spett så här. Och då, det håller de inte för, konstigt nog. Så att man får vara lite försiktig med just de där när man har stora stenar som sitter fast i botten då. Då är det bättre att ta ett spett. Och det, ni hade ett såg jag. Ja, vi har två så att vi har. För det är också ett sånt där generellt verktyg som man kan använda till allt. Det och fyllhammaren. Det är väldigt bra. När man har fått upp lite luckor i botten så här, då kanske det inte är så att man har substratet i samma önskvärda storlek alltihop. Utan det ligger lite större stenar med. Och då har man de här sållen som finns i olika. Ja, det är två olika storlekar då. Så man gräver igenom botten helt enkelt. Så sållar man ut större sten. Och då beror det lite på vad man har för. Är det stor öring eller lax som. Ja, de kräver ju liksom nästan knytnäv stora stenar. Nu har vi inget sånt material här i närheten. Men det, man brukar säga ifrån hasselnöt, valnöt upp till. Ja, någonstans. Ja, kan man säga, ett ägg ungefär, äggstorlek, det är ju bra för öring. Sen vill man ha lite inblandning med de här större också för att få lite luft mellan vatten och mellan stenarna. Och jag vill undra att säga, det här är ju, det man försöker göra är att förutom att luckra upp det så vill man ju ha natur, alltså en stena som är slipad naturligt, som är runda. Och
Man vill inte ha kross eller ja, typ makadammen. Det vet ni själv hur det blir när man lägger ett sånt. Det blir stenhårt och binder ihop sig själv. Och det blir inget utrymme mellan stenarna heller. Så när man rundar stenarna så skapar utrymme. Det är det som gör att fisken kan lägga rommen i fickor som blir liksom mellan stenarna. Och vattnet kan sila in i det här. Så när man sållar då så måste man tänka, ja men vad är det för typ av fisk då? Och har man lite mindre fisk då behöver man gå igenom en vända till dem en sån här lite finare såll då. Samma material då. Så man, ja, och så plockar man undan det materialet som är inte önskvärt. Så det här får man liksom lite bestämma på plats om man vill göra. Och man kan ju göra bottnar som består av lite olika substrat för att se vad tycker fisken om här. Vad gillar de? Vill de ha lite finare eller vill de ha lite större? Och är det höga flöden i vattendragen, ja, då behöver man ju ha lite större material. Är det en mindre bäck, ja, då funkar ju mindre material. Så att det där får man nästan, man kan inte säga före liksom vad man vill bli bäst då. Så funkar de här, det är ju fyra steg då. Som jag sa, det sista steget och det är kroken igen, för att man har gjort en botten då, så då lyfter man tillbaka lite sten. Kan lägga någon sten på botten också för att få lite turbulens och lite virvlar av den. Och man kan lägga något framför botten för att skapa lite virvlar. Och så vill man ju ha några stenar i bakkanten som håller tillbaka gruset. Alla kan inte jobba samtidigt på samma botten, utan man får ju jobba på lite flera olika platser. Och förhoppningsvis hamnar man i lite olika faser också. Så några håller på med den där sållningen, några håller på att kratta fram en ny botten, och några håller på att luckra. Så att man jobbar kanske två eller tre på en botten. Man är inte liksom allihopa på en ställe, för då kommer det stå och trampa på varandra. Så ni får fördela upp det lite grann och titta lite grann vad ni kan hitta för bottnar. Men jag tänkte innan vi startar så går vi ner och tittar på en lämplig plats. Ja. För hur lekbotten ska vara och var den ska placeras och ja, hur man ska titta för att hitta platser. Ja, det är bra. Ja. Och sen kan ju någon vill dra ut lite sten med stenkrok eller med de här, så funkar ju det under tiden också om man vill göra lite. Jag tänker det är jättebra om vi börjar med en lekbotten så man kan se alla moment, eller hur? Ja, jajamän. Det är lättare att visa så här, tänker jag. Ja, men precis. Men som nästa steg. Kör det igenom en sen. Mm. En sak när man lägger ut sten som man ska tänka på, det är att om du säger att vattendraget är, nu vet jag inte hur hårt rensat det är, men misstänker ganska inte, lite. Ja, det är inte något mycket. Men ibland så kan ju vattendragen nästan vara inskärmad utav sten så här. Det kan ju vara som vallar. Mm. Om man bara öser ut sten då riskerar man hamna i ett läge där man får mer sten än vatten. För vattnet rinner under stenarna. Så de här är väldigt bra då att göra anvisningar så att man gräver en liten grop där. Och sen tar man stenkroken och så drar man ner stenen in där. Och så ser man till att trycka ner stenen ordentligt och täta mot botten. Att göra det jobbet, det är lite extra moment än att bara rycka ner stenen. Men man har det ändå i slutändan, för att stenarna ligger kvar bättre. Och sen blir det inte den här känslan av att det blir bara en massa sten, utan vattnet trycks upp då utav stenarna istället. Det är lätt att gina där lite grann, men det ska man inte göra. Utan det, lägga den tiden på förarbeta den platsen där man skulle dra ut stenarna. Ja, och då kommer vi på nästa steg då. Det är den här mackapären. Den här har ju gått varm i Falun i Rogsån i sommar. Jag köpte den här för egentligen för Lundsjån. Jonas Hagborg höll ju på där med Santis i klubb och restaurerade. Och vi har sett att de har gjort lite sådana här åtgärder på andra ställen. Så vi köpte den för det. Och sen kom Christer och Jan-Olof och i Rosån på att de ville jobba lite som ni. För att jobba i långsammare takt. Inte ta hit en maskin som gör klart allting på en vecka. Utan man kan ha många års perspektiv på det här. Och jobba lite lugnt och träffas några kvällar på sommaren. Så här. Så den här har de använt nu 2 år i rad. Eller 3 år till och med. Och jobba sig sakta framåt i Rogsån då. Och det, jag säger Rom, vad frågar om Lurån? Har ni gjort något i den? Ja,
den är ju sån där vattendrag som är relativt opåverkad. En utav de få. Men det finns länsningar, det finns några kvarnar och du har väl varit där och man håller på att bilda ett reservat och hela den ån nu. Så då använder man den här. Och den är ju lite, det är mycket grejer som ska bäras fram så att man ska inte liksom bära vägen flera kilometer. Den här går ju inte att sätta på ryggen men den är dum. Så det är mycket 20 kilo som ska vara en. Då sätter man på ett träd här och så binder man band runt och spänner fast den här. Då kan man hänga fast vinchen här i och sen stå på en platå. Annars blir det ganska, det är ofta väldigt knöligt runt vattendragen och den där står och vickar. Och man kan sätta den med en stropp bara runt ett träd också, eller en sten. Men då hamnar den ofta så här och så får man stå och jobba i en jäkla taskig ställning. Så den där platån, den är ju väldigt bra faktiskt. Men det bygger då på att man har den säkrad så. Och sen har man det här repet som draglina. Sen har man en stropp, bandsling, rundsling. Som man på något sätt då förankrar runt en sten man vill ha. Man kan lägga den med en ögla, dubbel eller enkel. Man kan lägga den med någon annan variant. Ja, det var också vanlig med strypögla. Man vill ju gärna få grepp på stenen. Det här är det ju svåra. Så här måste man vara, ja, en står ju vid vinschen och minst två ute och krokar på själva stenen. Så att man är liksom, hjälper varandra. Men man lägger de här ja, runt en sten så man får strypögla för att hitta ett bra grepp. Och sen då har man ju krokat den här. Så. Och då så kör vinschen då. Vinschen står ju och går och puttrar hela tiden. Den ja, man har vinschen, eller snöret är laddat sådär då, runt den här kroken. Sen lägger man bara repet här runt. Och så länge inte jag drar någonting här, då händer ju ingenting. Men när jag börjar dra här, då blir det friktion runt rumman. Så spänns det här. Och ju mer jag drar, ju mer friktion blir det. Och sen börjar jag bara stå och mata. Så sköter ju trumman då dragkraften och du bara står och styr dynan här. Så den är ju väldigt effektiv och väldigt enkel att jobba med. Det, visst, det är ju inte bara så här, man får ta i lite grann och det känns på i ryggen efter en stund. Men ju fler varv man lägger här, ju mer dragkraft får det. Så tre är väl, ja, fyra kan man ha fått på, men tre är väl, då har man väldigt mycket dragkraft. Och vill man då ha mer dragkraft, det vill säga ett större block då, då får man ju ta fram den här tunga dit. Och så får man börja sätta upp linan då i med block då. Så att du får dra med dubbel eller trippelverkan. Och jag har tre eller fyra. Men då gäller det att veta att man kan koppla block rätt. Så att man inte, för det är lätt att bara dra en, att man drar lika mycket ändå då. Man måste ju tänka dragkraft. Jag tror jag har en beskrivning på hur dragkraften ökar då med blocken. Så det här är ju lite mera meck, men det gör man ju bara när man har något jättestort block som ligger så att det här. Jag är intresserad. Mm. Ja, ekorre bakom det mycket. För det är alltså, det är bara Kasper och ekorre. Ja. Såg en massa nötter. Ja, vi börjar snacka om valnötter. Ja, det. Jo, man har ett stort block så här. Det där måste vi ha ut, alltså, det är bara så. Då gör man ju en stor ansträngning och så riggar man upp det här med. Riggar upp det med block. Ja. Så att det här släpper man inte runt med hela tiden, utan man försöker hålla det sig på rak lina och jobba så då. Men då kan man ju dra. Men de här blocken, är det sådana som har blivit upplagda för något annat ändamål tidigare? Ja, men det är som jag sa, alltså, vi har ju påverkat vattendragen på massa olika sätt.
ibland obegripliga sätt också. Man har rensat saker som inte man förstår nu idag. Alltså man ser att det ligger stenar på sidan, men vi kan inte förklara det. Men ofta det här handlar det om, det kan vara avvattning, att man vill få undan vatten så fort som möjligt vid höga flöden, eller en helt enkelt en åtgärd bara för att skydda mark, alltså göra någon form av erosionsskydd. Man har jordbruksmark till exempel som man inte vill att man ska erodera. Så det kan vara många olika orsaker. Det finns tusen förklaringar. Det var som och just i det här vattendraget är det ju för de här historiska verksamheterna, kanar och... Ja. Det här har man ju inte flottat. Nej, det är inte flottning här med tillbaka. Det här är ju annan verksamhet som man har rensat undan. De flesta vattendragen som vi jobbar idag med är ju påverkade av flottningen. Men när man kommer ner så här mot byar och samhällen och sånt, då är det ju de mindre vattendrag. Då är det ju mera sådana kvarnar, sågar, stampar. Ja, det kan vara ja, det är vattenkraften man vill komma åt. Men som sagt, det här med jordbrukslandskap och erosionsskydd är ganska vanligt när man kommer ner en bit också i landskapet. Mm. Jag tänker Micke att vi kanske inte ska ta någon sån här gigantisk sten så att vi behöver använda de där blocken. Nej. Men jag tror att det hade varit jättebra om vi hade kunnat sätta ut en sten, riggar här och så alla får se hur det går till när man gör en sån här ansats. Ja. Ja. Jag funderar om vi ens... Men nu tycker vi att vi gör det nere vid vattnet så att det gör vi gör det skarpt läge. Ja. Ja. Då tar vi en sten. Ja, precis. Så att alla får se hur det går till, alla momenten. Ja, men exakt. Jag menar, det kanske är så att fiskevårdsområdesföreningen vill köpa in en sån där på sikt och ha det. Det vet jag inte, men då har man ju liksom... Jo, precis. Det här är ju... Ja. Den är ju inte så här... Jag kan säga att den är bokad hela tiden, men nu har de ju haft den då i Rådsån hela sommaren. Mm. Men är det någon annan som frågar efter den så säger de okej också att lämna ut den. Så att man kan ju få låna den, det är inget problem. Men det är klart, det är ju... Helst vill man göra det här. Det här är, om man är nere i vattnet och håller på flaskar och grejer. Och, speciellt när man ska kroka i och stena. Så att, det här skulle jag säga är ju ett sommararbete. Det här gör man inte så gärna. Nej, men jag tänker med en sten kan det ju. Ja, absolut. Det är så jag menar, bara så att man får se alla momenten. Jo, bra. Nej, men det gör vi. Men som sagt, det är ju lite trångt och alla vill ju göra åtgärderna i juni, juli. Ja, så men så är det. Så det kan vara läge, men jag vet att de har pratat Christer och de också om att de skulle köpa in den. Så att det kanske löser sig den vägen också. Vad kostar en sån här då? Den finns väl i olika storlekar, men den här är ju ett snäpp större än de minsta. Och runt 25, jag tror att vi talar nog med trumma och alltihopa, kanske 35 000 av de här. Den där repet var ganska dyrt, för mig. Och det är 100 meter rep, så att det är ju, man behöver ju ofta inte ha 100 meter. Men det är bättre att ha, kortar man av den när den börjar bli slit. Det är bättre att ha en önska sig. Precis. Men man skulle kunna ha trumma med ett kortare rep. Som det räcker ofta med 20 meter. Ja. Jag har fått lite frågor som har kommit in i butiken när jag har gjort reklam och säger kom och hjälp till här. Just att, gör det någonting att vi är i bäcken nu? Jag har redan fått svar på det här, men den tänkte jag ställa mig till Magnus. Det är ju så här att det här är ju inte den bästa tiden att hålla på. Absolut inte. Man ska ju jobba på den varma perioden efter när alla yngel har kläckts och simmat upp och hittat sina revir och så. Då stör man ju minst. Mm. Det finns ju risk nu att det är öring som har lekt här och grävt ner om som vi är och ruckar i dem. Men vi gör ändå bedömningen att den är så pass liten det vi gör nu, insatsen. Och det är liksom syftet med det här är ju att ni ska få komma igång med det nästa år och mer. Så att visst, det är lite olämpligt i det här. Men det är inte, hittar vi ställen där vi ser att här har fiskor och grävt, då ska vi inte göra det. Man ser ofta att de har skottat så blir det lite ljusare sand. Okay. Eller grus då. Men jag tycker att det är väldigt bra tid på grund av invånarna i byn. Ja. De ser att någonting händer. Ja, precis. Om man är intresserad. Ja, men precis. Ja, men det finns många syften. Så man måste väga ihop alltihop. Och då kommer vi fram till att vi kör då det här. Och de här manuella åtgärderna vi gör, de är ju, alltså det blir så extremt lite grumlig utav dem. Ja, det och vi är så det. Lokalt och jobbar så att det blir, jag menar det är en sak om man har en grävmaskin. Och det blir mycket liksom grumling och det kan liksom sätta igen lekbottnar. Nej, det... så att...
det blir väldigt liten påverkan. Man ska kunna motivera det, som du säger. Det är ju att man har en bra motivering. Och i det här fallet så kommer vi vara extremt försiktiga när vi gör det. Och sen har vi det som en första liksom avstamp till någonting som vi ska fortsätta med. Och ja, då tycker jag att då kan vi köpa det. Ja. Nu har jag babblat på bara. Har ni några frågor om både det där och det här? Eller? Ska vi gå ner och testa och se och få frågorna? Ja, ta det som det kommer så vi får se hur det funkar. Ska vi börja med verktygen så lämnar vi det här. Och sen, sen går vi några man upp och hämtar de här grejerna. Precis. Sen. Ja, kan man bära i handen och trumman också. Så det blir två man kanske förklarar oss. Det är en förtrollad med värld. Ja, så det här, bara gå och titta lite. Då kan man även titta efter material. Ja, leta lekgrus och där ser ju botten ser ut helt enkelt. Så vi tar med dem ner från kikaren. Man ser kanske ibland någon kräfta och en nuss. Där kan man se om man ser någon musslor. Det är bra. Man är tacksam. Då är det stopp. När jag var 15 år såg jag två pinnar som gick i en ås. De letar i musslor. Ja, det var en klassmängning. Så djupt ut direkt. Och i vissa vattendrag går de ju flera mil. Det är liksom enormt långt. Och i vissa vattendrag så finns det inga andra förutsättningar än att leka i själva mynningen och då gör de ju det, men det blir ju bättre utfall ju längre upp de kommer. Det viktigaste är att de hamnar på att ynglarna kommer ut på en miljö som är bra för dem. Mm. Alltså det vill säga att mycket skydd, lite grundare områden, inte för stark ström, ja, helt enkelt vettiga miljöer för de första stadierna. Mm. Men när fisken växer så vill de ju hitta andra miljöer, så att ett vattendrag rent optimalt skulle ju bestå av massa olika varianter på habitat, det vill säga allt från grunda, väldigt, väldigt små, där de här första ynglarna står, till ja, miljöer som här utanför där kanske en större vuxen fisk kan stå. Mm. Så variation är ett ledord i det här, att ha massa olika varianter då. Ja. Det är inte helt ovanligt att vattendragen har ett lugnare parti först innan man kommer till det här strömmande. För ofta är det ju ganska flatt. Mm. Men här strömmar det på hela vägen här. Mm. Ja, det är inte helt vanligt. Det är inte helt. Det är skitbra faktiskt. Vi har ju Ikon till exempel. Ja, det finns. Vi har många ån. Men det är några i alla fall som finns. Nej, och det här är ju ett... Som man säger, floddelta ofta längst ner. Så vattendraget saktar ju upp i den runda sjö. Så här kan ju fisk känna av det här. Precis, det blir bra anlockning. Fisken simmar i sjön här, känner ju den här utströmmen och precis. Simmar upp här och leker. Ja. Sen sa det till Magnus, jag tror jag nämnde det till dig och sett på sikt här. Vi har ju haft en sån här kamera, en fiskkamera som vi har flyttat runt lite grann. Men den har man ju, den har dristats ut av ström som man har varit helt bunden till att ha en fas 120. Men nu har jag beställt en ny sån som jag har väntat på leverans här vilken dag som helst. Som drivs av solceller. Och då öppnas det ju helt andra möjligheter att ställa den på sådana här platser till exempel. Ja. Mm. Så vi ska inte göra någon utfästelse. Men det här är i alla fall ett vattendrag som är med i tankarna för den kameran. Mm. Och då hamnar fisken då på bild på nätet så man kan se den. Och jag har faktiskt pratat med Tillandsnäs naturrum där att vi ska sätta upp en kamera eller en skärm och livestreama så här, typ älgvandringen eller den här slow TV på något vattendrag, så varför inte? Mm. Vi får se om vi hamnar med det, men den skulle kunna stå här, ser jag. Perfekt placerad för en sån. Det är en sån här lagom ström, lite djup, inte för mycket bredd. Så att men så här träd, det behåller man. Ja, alltså, det nämnde jag inte kanske någonting, men det är ett annat problem med mänsklig inverkan i vattendragen, att
man vill gärna vill dra bort döda träd och grenar och sånt och städa upp och ha det snyggt och trevligt. Den där är oerhört viktiga för bottenfauna, alltså djur som lever i vattnet, även skydd för fisken. Och sen är det dessutom en funktion när träden fäller löv och det inte finns någonting som lövet kan fastna på, då åker det rätt ut i sjön här. Och vattendragarnas stak utav näring, den byggs ju utav lövet som ramlar ner. Så den här fungerar som fällor för löv, så att lövet fastnar i grenar och så. Och så kan bottenfauna och insekter börja äta på det där och starta liksom näringsväven då i ett vattendrag. Så det har man sett att det är lika viktigt att dra ut träd som stenar. Det kan vara ännu mer värdefullt än en sten till och med. Ja, det är egentligen mängden löv som styr liksom produktionen i vattendrag. Om man inte har en sjö då, som ligger längst upp och liksom kan pumpa ut energi i vattendraget. Då. Men det är inte många sådana. Så det här ska man inte ta bort. Men just för fiskräknan, då får man väl kapa det som behövs. Om vi hamnar i ett läge att vi måste sätta den här en bit upp, får man väl frisera lite grann på den. Dra upp den kanske eller något om det går. Ja, det kan man göra. Ja. Men som sagt, en funktion kan ju vara att lägga ut, det ligger något här samma. Likväl som man drar ut en sten så kan man dra ut en sån här tall som ligger här. Mm. Det kan skapa lika mycket funktion som två stenar. Ja. Har han 10 meter upp eller någonting liksom? Det är ju ett ganska stort hål också. Det här är ju änden på... Är det på andra sidan va? Ja, det är på andra sidan. Men jag tror jag börjar göra den där, för då ser alla om man slipper släpa ner alla i vattnet. Jag vet inte om ni hör det, men det är lite svårt det här, men det finns ingen facit. Det finns ingen liksom instruktion, gör så, kommer det funka. I slutändan så ska ju fisken välja. Det är de som ska bestämma. Och det stämmer inte alltid överens med hur vi tänker. Så då gör man ju lite olika lite lösningar på olika sätt. Lite olika djup, lite olika fastighet. Som jag sa, olika substrat. Och sen får man se helt enkelt vad som funkar. Så man ska inte ha förhoppning att det jag gör här nu kommer bli klockrent. Perfekt. Man gör insatserna och så får fisken välja. Men det finns några grundregler nu, och det är ju, det får inte frysa igen. Det får inte vara så att det blir så lågt vatten stillastående så att isen kan lägga sig på vatten. För då kommer det inte att funka. Även om fisken leker så blir det ju yngre. Då vill man ju ha lite fart på vatten så att det blir syresättning. Så att det ska vara ström genom vatten och hela här grusbänken. Och man brukar ha någon sån här generell term nu. Ofta får man inte stövla längre. Men det ska fladdra lite grann upp i stövlarna när man står. Då har man rätt hastighet. Man brukar säga en halv till en meter per sekund. Sen kan det vara kraftigare, men inte så mycket mindre än det. Ibland kan ju fisk leka på rena stillastående eller blanka ytor också. Ofta är det en plats där sediment och annat finare material avlagras när det blir, när det är transporter neråt i flödet till exempel.
Och då tenderar de botten att sedimentera igen, att bli igenpackade. Så att man behöver ha lite fart på vattnet för att det ska bli en hållbar och ja, funktionell vatten. Sen ska det egentligen vara lite djupare än så här, men det kan vi lösa på lite grann. Nu vet vi att här ligger det grus, men det behöver man inte, man behöver inte veta att det finns grus. Man kan hitta en plats och tänka så här, ja men där skulle det vara trevligt med lekbotten. Så börjar man bara och dra. Så drar man ju ner materialet först det här. Och man får en lite skyddande kant då. Ibland kan man behöva hjälpa till. Så här är det sten. Så kan du sätta den där, ta den här hacken kanske. Nu kan vi byta loss den här lite grann. Ja, det ser jag. Där! Kan man hjälpas åt lite då? Oj! Då skapar man lite djup här också samtidigt. Det ska inte vara en vall, utan det ska ju vara lite bromsande sten bara. Det ska inte vara mer än så. Då har man ingen sten, då har man hittat en sten. Sen har ni kommit igång detta med den här. Det här är ganska drygt arbete, men ett viktigt arbete. Det du ser här nu som kommer upp bakom, det är sand och finsediment som har packat i den här botten. Då har man jobbat lite efter att gå med så här och få lite hjälp av vatten också. Stora stenar som man tar bort det här. Men det här är ju, ja, det är bra det på att vara. Det här är en större öring på 300 kilo, har vi ju gärna ha den här storleken. Och sen då går man vidare med den här finare. Jag tycker den där. Men jag skulle nog säga att i det här vattendraget så kommer ni ganska långt på den här. Ja, jag tror att det är för lite. Eller det är, ja, det är lite för glest med den. Ja. Och den här stenen kommer man att göra. Man inte få bort på stenkroken. Då kan man ju egentligen lägga ner också. Det är lite barriär så här. Eller så lägger man dem på sidan. Och så har man dem och fyller i sen när man är färdig på den. Luckringen då, så man blandar in lite större sten också. Men den där är den som ska jobba hårdast. Men hur upplevde du att botten var här nu då? Var den hård? Den var hård? Ja. Den var väldigt hård. Målmaterialet. Ja, det är väldigt mycket sand. Jag vet inte om ni har, tycker man kikar eller? Vad gör det? Så man kan titta ner här, man ser nu hur mycket sand som har kommit fram här. Ja. Och det är den sanden som ska bort. Så det tar ju en stund att jobba igenom den här botten. Det är inte så mycket på en trapp på den. Så det här är lite blod och svett och... Ja. Ja, de är bra, bråttom. Det är bråttom. Ja, precis. Men som vi sa här, tycker, här går det att göra en botten. Man kan göra en botten där uppe.
den här trycket så finns det. Ja. Skulle säkert kunna ha någon bottenledare på här också med min mindre. Ja, precis. Så här går säkert att hitta i den här kanalen här först. Nej, det här får man ju se som en långsiktig. Ja, men det här får man gå hit och göra någon gång. Men man gör små plättar lite här och där. Det är det. Man gör en kvadrat. Alltså en kvadrat i yta. Ja. Börja så. Sen kan man göra små sammanhängande kvadrater också om man vill det. Eller... Man kan ju gärna avskilja dem med lite sådana där stenar emellan, för de är ju, revirhävdande. Ja, hur tänker man då när man lägger upp lite, men det är mycket stor sten. Men kan man använda sen då, som en lite kant eller någonting. Så att det är ett sånt stöd för gruset, för att när de leker också, då kommer ju gruset upp och då följer ju det med ner. Så att en sån här lekbotten har ju också en begränsad livslängd. Ja. Och har man lite sten som fångar upp och håller kvar det gruset. Det är här nu så vi ser hur det börjar lyckas fram. Och det, man ser hur den här man kommer fram då och sanden försvinner bort. Och det är ju precis stel som man vill gå. Genomsnäppningen då. Ja. Och hålla fram. Göra en lite enklare föringen och gräva ner dem. Ja, precis. Ja, för den här skulle aldrig Möring kolla skotta själv. Det är alldeles så kompakt och hård. Så ser hela ån ut så här, då är det ju brist på bra fungerande lekbottnar. Ja, för då är det ju ingen som var här och lekt. Nej, för det är ju inte uppluckrat. Hade det bara varit hela tiden här som varje år leker, och då är ju bottnarna uppluckrade. Ja. Men så vi får rensa så det blir mycket mer mjukt här nu. Det var så det 40 cm typ. Ja, alltså, nu djupar det lite bättre. Ja. Så, men nu kommer man ju ofta inte ner mycket längre än de här timmarna tycker du. Spett ibland kan man gå och köra igenom och ja, man har hittat någon korp eller någon halv, den är ju ännu djupare så att kan du säga det där igen? Vad har vi gjort för någonting? Ja, vi har ju först och främst grävt upp materialet och luckrat upp botten. Gjort en grop så vi får djup på botten. Lyft upp gruset så det får tvättas ut för sand och sediment. Skotta bort större stenar och sen rätta tillbaka de här finare stenarna, det som vi kallar för lekgrus. Lagt ner det på botten igen i en kudde på kanske 20-30 cm. Och sen fyller vi på med lite större sten runt omkring. I bakhand har vi en liten stenbarriär som kommer att fixa till den lite grann. Men den kommer att hålla tillbaka gruset så att inte det rinner iväg ner. Just det. Och så är det mycket mjukare här nu. Mycket mjukare. Det är ju som en hel natt och dag. Man trampar på det här materialet. Nu känner man hur det gör sig till den här. Så. Jag har krattat lite grus och lärt mig lite hur man gör. Ställer i ordning för att öringen ska kunna gå upp i bäckarna. Hoarna. Det var ju väldigt fin instruktion av länsstyrelsen där. Så jag hoppas att vi kan få ihop lite folk. Kan man göra ett par pölar varje år. Underhålla dem som vi har gjort. Så kan vi få ordning på Rönnesån här. Och hoppas att ni som ser det här blir inspirerade och vill ställa ordning hemma hos er också. Det gör ju väldigt mycket för fisken, naturen. Ja. Tack för att ni tittade. Här fler delar som behöver fortsättas. Ställas i ordning. Där borta är en damm också.